Ja, hej. Hallå. Hej, tja. En topp fem här igen. Topp fem. Vi har ju fått flytta lite på topp fem och podcast på grund av extremt mycket spelvideos. Ja. Så nu när vi har lite lucka, då slänger vi in någon sån här. Ja. Så vad är temat idag då? Ja, nu har vi tagit musik ifrån spel. Specifikt spel som har antingen betytt mycket eller så har jag bara fastnat för soundtracket. Så det är bra musik alltså? Det tycker jag. Så att, men du vet ju hur jag är. Jag är väldigt, jag är ganska bombastisk av mig. Så att det finns ett genomgående tema här. Det är därför jag skriver upp alla. Har du dem? Nej, men jag skriver upp vilka du kommer att säga. Bra. För att jag vet ju inte. Nej. Men jag känner dig så pass bra. Så jag skriver upp tre stycken som du tror. Ja, okay, som jag vet finns med. Okay. Vi ska köra fem, men jag har tagit tre. Ja. Så vi ska se om jag hade rätt sen. Ja. Okej, vi börjar med första. Ja. Och jag visste att det var det. Det finns ju många preludes nu. Ja. Det är ju. Det finns ju många preludes. Det här redan heter prelude. Ja. Den här låten. Och det finns ju kanske 10 stycken olika preludes. Den här har vi hört 1000 gånger. Ja, men just den här då. Detta är ju den första preluden som kom ut till Final Fantasy 14. Och det är alltså The Realm Reborn. Ja. Varianten utav det. Den här är ju inte speciellt lång. Egentligen så är det bara en loop på någonting som går i 40 sekunder. Så här kommer man ju, och den väcker ju så mycket känslor, den här låten. Det är det här du hör när du startar upp Final Fantasy Online idag. A Realm Reborn, ja. Yeah. Så, A Realm Reborn var det ju det. Ett rätt. Ja, just det. Du var nu i Final Fantasy då. Men det där finns ju med i 7:an allt möjligt. Ja, den är ju där precis. Den brukar ju vara med, liksom. Och det är ju... Final Fantasy theme. Uematsu, givetvis. Så det var kanske hans mest kända låt. Så fick jag faktiskt det. Jag visste inte att han hade gjort det, men han har gjort Smash Brothers. Themen. Det har vi pratat om. Har vi det? Sådär, ja. Har vi? Ja. Då kör vi nästa. Den här blir nog svår för dig. Börj. Den här är en sån låt som är... den är inte med mycket i det här spelet. Men när den väl kom så tänkte jag bara, what? Kronos figure. Nej. Vad är det då? Psykoden. Psykoden? Ja. Ja. Det hörs ju att det är ett japanskt spel i alla fall. Tycker du det? Jag tycker den här är väldigt amerikaniserad, den här. Hörs direkt att det är Legend of Mana eller... Ja, fast jag tänker på Stålmannen när jag hör det här. Det är sådär superhjältemusik. Ja, men det är nog... Nej. Nej. Ja. Du hör ju här, det hade aldrig passat i World of Warcraft eller något. Nej, det hade inte. Den är lite för... Japanskt. Den är för mycket uppåt. Men det är så tekniskt. Det händer så mycket. Väldigt mycket, ja. Så att, mycket bra. Superbra är den. Det var den. Ja. Vi kommer ju länka alla de här med så man kan titta. Mycket av det här finns ju givetvis på Spotify, men skulle jag tro. Ja, den kunde jag inte gissa. Men jag har ju satt upp 3 stycken här på listan. Ja, så nu har du tagit en då. Nu börjar ju nästa lite in i låten, bara för att man ska få med. Den är hyfsat lång, typ 3-4 minuter. 3-4 timmar. Det kan man inte spela. Ja. Så att då tar vi här nästa. Det var kul att veta om folk kunde gissa också vad det var. Alltså, du har en gissning. Mäktigt. Det här ska man ju lyssna på i full krig. Ja. Deus Ex. Ja. Och det är Human Revolution. Ja.
är det Michael McCann som har gjort musiken till det här, och han har även gjort musik till XCOM, de nya XCOM. Ja. Bland annat, och massa andra spel. Men han har en specifik ton, väldigt så här cyberpunkig. Det är lite mycket syntar. Mycket syntar, mycket body. Mm. Den här kommer du säkert också gissa till. Gissa rätt på. Ja. Yeah. Här är också lite in, tror jag. Vi ska se här. Mass Effect. Nej. Det är inte Mass Effect, jag var för tidig. Nej, det här är World of Warcraft. Nej. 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 Gissning. Det är inte speciellt muntert, men det är väldigt vackert. Mm. Är det Valhalla eller något sånt där? Du har ju ingen koll. Assassin's Creed, om det är något sånt. Du skulle ju givetvis kunna haft en bra gissning här. Mm. Och det är ju Dragon Age Inquisition. Aldrig spelat. Nej, jag vet att du inte har spelat det. Men du vet, jag har ju snackat mig varm om Dragon Age. Ja. Ja. Så att, och det här är ju Trevor Morris som även har gjort till Vikings. Mm. Det spelet är väl kanske inte gemensamt det absolut bästa i Dragon Age, men alla är överens om att det är det absolut bästa soundtracket. Och sedan då så finns det ju inget det finns ju faktiskt ingenting annat. Man kan inte ha en sån här lista utan det här. Ja, det är Mass Effect. Mass Effect. Ja. Ja, och det här är ju Jack Wall och Suicide Mission. Här finns det ju det är den bästa låten som har gjorts i ett spel någonsin. Thomas är lite förutsägbar när det gäller såna här. Ja. Jag vet att han gillar bombastisk musik och grejer. Jag kunde skriva ner ett gäng titlar och visste att de skulle finnas med. Ja. Så är det. Men jag menar, det är ju för att de sätter sig otroligt starkt liksom. Ja. Så att, Jag har några titlar, och det är självklart Aerith's Theme från Final Fantasy. Såklart. Den är nog bland det starkaste jag har liksom. Ja, för de förknippas ju väldigt mycket med ett minne, och det som gör den så bra, det är ju att den är så ensam i det skedet. Så du kan inte komma undan den. Och Uematsu igen. Ja. Nobuo-san. Mm. Har ni några bra favoriter? Mm. Det hade varit jättekul att läsa om det här. Ja. Det är ett stort intresse för oss båda. Mm. Med just musik. I de flesta former, men kanske eventuellt mest i spel. Då. Jag har lite andra, men jag måste sätta mig ner och klura på det där. Mm. Till exempel Halo. Halo soundtracket. Ja, givetvis. Här kan du också sånt rabbit hole. Du kan ju, du vet, fort du börjar söka. Du kan lätt sätta upp 100 stycken så fort du hör dem. Bara, just den här. Men vid första, när man börjar fundera på direkt, så här, vilka är dina fem favoriter? Det är svårt liksom. Mm. För man har spelat så otroligt mycket spel. Vi har ju säkert spelat 20-30 spel, du och jag. Så att jag menar, det finns ju några att välja på. Håll ögonen öppna, för vi kommer ju en podcast om spelmusik. Ja. Då vi kommer prata om våra favoriter och era favoriter och sådär. Mm. Och kommentera gärna med era favoriter. Ja. Vi vill jättegärna höra. Mm. Till nästa gång vi ses. Ha det bra nu. Ha det bra. Hej. Hej.